Nu läget håller vi på och plockar upp sponten. Vi klipper sponten jämst med botten med en nyinskaffad slyklipp modifierad för grävmaskin och just för det här arbetet. Och det går över förväntan bra. Det har ju hänt en hel del här sen sist. Ja, vi är färdiga på västersidan. Jag vet inte om det syns bakom mig här. Den slänten är klar. Vi har byggt en ö. Lite ny här. Jag har besått det med gräs och den ska grönska grönt och vackert i sommar. Om inte ända det här troppfröna vill säga. Vi har slänt av. Vi håller på att avetablera hela reningsanläggningen här. Gjort rent. Och nu har vi gått in på den här östersidan närmast RK. Och ska återställa hela den här slänten när spontklippningen är klar. Vi såg en gräsyta här närmast ån. Asfaltera. Nu är det bästa kvar. Nu börjar man se resultatet av arbetet som är nedlagt också. Så det är intressant. 2,5 meter eller närmast ån ska det bli en, som man säger, icke-belastad yta. Det är en gräsyta som det inte ska gå trafik på för att man inte ska skjuta slänten neråt. Så blir det asfalt innanför. Jag räknar att det här arbetet kommer att pågå fram till början av juni, mitten av juni någon gång. Finlir tar alltid lite längre tid. Det är inte bara schakta och gräva. Utan det kommer finlir så i mitten av maj. Förlåt, i juni ska det vara klart. Märker ni någonting av de som bor här att de blir mer och mer nyfikna? Trafiken upp här efter Bruksgatan har ju inte ökat, men de som går förbi här står gärna och kanske inte beundrar men tittar och fantiserar vad som kommer att bli här nere. Ja. Så viss nyfikenhet finns det, ja.